Tillbaka till skelett. Det var mycket pilar i sitt här. Jag har sköt på mig. Nu står de och skjuter. Lava pilar. De skjuter på varandra. Nej, de skapar. Så. Mentalt. Det var bara... Ta kistan. Ta pilarna. Åh, mer. Massa pilar. Du kan ta dina pilar också som du är. Ja, hur tar man dem som sitter fast i... Någon kan inte ta, det är skelettet. Det kan bara ta dina. Där, sten. Kol vill jag ta. Kol har vi så mycket. Ja. Jag vill ha... Där. Med spräng creeper. Så kanske det finns något. Uff. Där ska vi inte hoppa ner. Pang. Vad fanns det? Det gav ingenting. Nej. Usch, där ska jag inte hoppa. Det var jävligt. Där finns sånt som... Uff. Nu stod på värsta tornet. Träffade fladdermusen. Du behöver, vad heter det, guld... Diamanthacka. Just det, diamantfört. Du har tre pistilar i dig. Det är meningen. Massa rödsäm, inga annars roligt. Tror jag har gått vilse nu? Ja! Kanske. Jag vet inte hur jag hittar hem där. Värsta fan får jag gräva mig rakt ut. Guld, det vill jag inte förlora. Eller hur? Vad är det med dina väggar? Jag sa att du skulle hjälpa mig med dem. Jag sa att jag jagar guld. Och jag hittar mer guld. Samla mer sen. Hugga ner. Det här är blått. Blått junk. Det är färg. Man kan ju ett färgblock av det. Det är inget intressant. Kan du inte... Jag kan inte ha den då. Det är ju bra. Du kan ju färga ull. Blått ull. Har du någonsin sett ett blått får någon gång? Nej, men du kan ju färga det. Men alltså, kan ni gå hem? Men jag hittar inte hem. Det här var en död kanske. Man gräv upp. Men gå i den där grottan där. Jag har ett kompass, jag försökte följa den lite. Åh, det var mycket. Det är typ, du kommer ju från nerifrån. Ah!
angripen. Bakom dig. Det är bara fladdermöss. Det finns tråd och sånt där. Tråd vi redan på. Men det är ju bra, man kan ju göra flera. Man kan ju göra fiskespö. Fiskespö? Kan man fiska. Kan man fisk. Jag tror vi har massa att det är dåligt. Jag är ute efter guld. Jag kan göra en järnväg. En sak. Jag har 16 räls. Mm. Ja, härligt. Nu ska du bara hitta hem. Här har jag varit förut. Ja, men följ! Ja, men om jag har varit här förut så kan jag... Men där... Följ facklarna då. Ja, vi... Det där är lava. Det är lava. Jag ska bara... Ta tråden. En massa lava. Det var ju facklig här. Här går jag hem. Jag går hem nu. Jag ska... Det är massa järn. Vi kan inte missa järnet. Jag får skjuta på mig. Ja. Ett skelett. Gangster. Va? Vilken gangster. Men varför säger du det hela tiden? Han är en gangster. Det är du som är gangster. Nej. Jag är ingen tjuv eller? En kanal. Blä. Är det här uppe då? Mm, jag behöver sand. Ska vi gå och plocka sand? Vilken klockan? Jag vet inte, du som... Vad sa du bakom? Där är det mycket sand som helst. Jag har inte du då? Jo, jag har... Nej, ta till sönder mitt. Jag har bakom andra hållet. Ja. Så vänster. Där kan jag gå ut. I hörnet. Du har en tryckplatta där. Du bara går på tryckplattan så. Så öppnas det. Okej, det är snart här. Jag tar en och sen så sticker jag. En bara. Döda mig inte. Du får ta din säng som du har. Ja, men... Jag snodde din säng. Min säng hela tiden. Gå och lägg dig. Nu får du hjälpa mig. 52 rödsten. Kan du ta benen? De kan ju komma på taket. Kan du ta benen? Har du fullt i? Ja, det har jag igen. Jag behöver sand. De kan ju komma på taket. Men hur då? Inga facklare. Vadå?
rälsen som man får fart med. Ja, man kan köra röds. Ja, jag tror, jag vet. Power rail. Alltså... Nej, jag hittade. Då så. Så, ja man. Åh, då behöver man en sån fackla. Det är inte svårt, jag hittade en massa röster. Mm, vad bra då. Rubel är guld. Guld? Jag hittade en massa guld. Nej. Ja, massa guld behövs. Tror att jag hittade en massa guld. Var ska vi bygga den här rälsen? Men... nej. I mitt rum. Så jag får en... Du måste ju åka någonstans. Jag vill bygga ner om i grottan. Nej, snälla! Du måste slippa springa fram och tillbaka i grottan. Du kommer åka fort ner i grottan. Du måste ha många... Jag hoppar ner i ditt rum. För jag behöver... sno massa grejer. Nej, inte sno. Men jag vill... Vad heter det? Använda en av dina... Jag måste sätta alla sand. Fast det är du har ju rum där nere. Det är två under där nere som inte används till någonting. Ja. Aha. Men den där, den... Okej, den som jag står på nu, där har jag mitt glas. Så det får jag inte ta. Du har två ugnar där nere som inte används till någonting. Kan jag ta ditt glas? Ja, gör du. Det är ett glas. Vill en glas. Se hur många jag får. 24, det blir bra. Då 24. 24 guld. Nej, du får ju 25. Ja, men jag behöver... Jag får... Då tar jag den sista. Guld. Snor du mitt guld? Jag vill ha en. Oh, mitt guld! Jag hade inte plats för det ändå. Det här låter som det. Här, du fick lite... Vänta. Vad fick jag för något? Vadå? Du fick inget. Men jag har ju redan sånt. Jag har ju med en massa. Mhm. Här, du kan ta mitt dessutom. Ja, ge mig. Nej, vänta. Jag ska bara få fram det. Där. Mm. Då får vi dela på den där. Då gör man en... En vagn? Med en pinne. Vad ska du göra? En knapp ska jag, men en knapp hade jag. Ja, men... Jag gedde dig knappen. No. Så. Då ska jag... Jag tar bort den här dörren. Vilken dörr? Nere i grottan. Nej, gör inte det! Jo! Varför? Jag ska bygga järnväg. Kan bygga en väg på den här? Kunde inte. Oj, jag kommer dö om jag hoppar ner där. En, två, tre.
Var ligger du och sover någonstans? Det är så tråkigt att sitta och spela. Men du får hjälpa mig. Aj. Jag är upptagen med att efter det bygga räls. Men jag håller du på med dina väggar? Ja, men vad heter det? Jag har en sån här vagn. Åh, oh, bra. Slipper vi göra den. Jag typ hade det. Nu ska vi se här vad den är nu då. Du har... Nej, jag hade den. Vad... Jag går till dig då. Men nu har jag gett dig saker. Jag behöver inte den nu. Men jag har gett dig saker så då får du faktiskt hjälpa mig med... Med... Du missade mig. Var är du på väg? Var jag är på väg? Ja. Jag är... Hallå? Jag bara testade en sak. Jag sitter för där så länge. Det funkar inte. Vadå det funkar inte? Jo, det gör det. Eller vad menar du? Jag vill köra räls. Nej men alltså, nej men du behöver sån här, vad heter den nu då? Den här... Jag har sett inte för mig. Jo men jag vill inte att monster ska komma. De kommer inte. Jo, de kan komma den vägen. Om vi inte har... Vad är det jag behöver? Sorry. Nej men du behöver den här, när man har spaker så sätter de sig på sig själv. För annars kan du inte bygga den här uppåt. Du behöver ja men det, sådana har jag. Hur många? 24 stycken. Jag hoppas det är rätt. Oj, hehe. Men vi behöver... Här kan vi ju typ sätta knappen. Ja, det ska vara på utsidan. Se till när du behöver den här... Spårvagnen. Sen får du hjälpa mig. Ja, med dina väggar. Mm. Och jag har ett extra rum. Nalla på mitt rum. Vadå? Ja. Nej, men alltså, jag har ett extra litet rum. Ja, men alltså. Oj, där var det. Ja, men vi hällde ju vatten där, du vet. Om du inte kommer ihåg. Vi hade nej, ju en... nej, kom inte ihåg. Men vi hade ju en, vad heter det? Vad heter det nu då? Vallgrav. Hade vi ju. Det här jag skulle sätta på. Sen så behöver du ju spårvagn. Men du måste börja med en sån där. Där. Och sen så åker jag. Vill du testa? Usch, jag går och lägger mig. Det är natt. Tänk att det är det. Hon sitter någonstans och sätter mig sig. Nu har hon säng med mig sitt. Bimelzik. Vad är det? Va? Ett får. Jo, på tal om det. Jag behöver... Jag tror att jag klipper ullen på fåren. Gör det. Eller vänta. Nej. Jag behöver en till knapp. Gör man det? Det var inte så svårt. Men,
vi har väl vete, va? Har jag vete på mig ens? Nej! Har du vete? Jag har lite vete på mig. Mycket. 11. Sätta knappen själv. Vi har ägg. Och röd sten. Ah, jag hade 18. Men jag tänkte så här att jag matar kossorna och får den lite. De har typ inte fått någon mat. Mina räls tog slut. Men jag har. Har du kvar? Jag behöver bara typ en 5 stycken eller sånt där. Ja, jag ger. Du bara ger och ger. Nej, vad gör jag? Nej! Fåren kom ut! Fåren kom ut! Det är mer! Fåren kommer ut! Nej! Nej! Ja! Fåren har kommit ut! Får du locka in dem igen? Hur då? Med vete. Med vete till slut! Jag kommer upp. Vet du en sak? Nej. Hur klantar du dig? Ett får gick in i mitt rum. Hur klantar du? Döda mig inte, döda inte, stackars unga. Stäng! Ja, jag ska ta. Du måste ju stänga. Nej. Jag måste... Nej, men, de kan ju komma ut. Jättelätt. Jag måste öppna för att komma ut själv. Vänta bara. Nu ska jag locka lite. Jag stänger här bakom. Nej, men låt dem komma in för dem först. Ja, alltså sen. Men de bryr sig inte. Ja, det är för mycket. Det är för proppfullt. Det är för väl. Det får klaras utan de får den. Det är ett får i mitt rum. Det tycker jag döda. Så brutal det är. Va? Hade du mer räls förresten? Ja, det hade jag. Men vänta. Du har tagit. Skulle du ha din klocka som... Nej, du hade ju på dig. Här. Här då? Det där är röd sten, det där är inte räls. Sa du räls? Ja. Ja, fan, jag tyckte så röd sten. Sånt, och nu tänker jag död. Jaha. Jag gör fler räls. Slut på pinnar. Hur kan man ha slut på filmen? Jag tycker det. Jag hittar lite träd. Var hittar du träd? Ska vi se. Här låt. Ja, då så. När vi är hungriga. Är du hungrig nu? Är du hungrig nu? Sådär, vänta. Du kan inte hjälpa mig. Jag skulle bli klar med min räls först. Jag behöver mer facklor. Ja, jag vet vad jag ska göra. Nej, men vi behöver spakar också.
Ja, ah, du hade sånt. Men då så. Behöver vi inte spaka eller? Men dumma steker. Alltså, det är så synd. Vad är det synd? Nej men alltså, det här... Det är en liten baby som mamma, och de kan bli dödade på natten, för att det kommer ju... Du kan bli dödade på dagen också. Av mig. Om du gör så kan det vara det. Nej. Nu, jag testar den här... Är det så synd? Gör det. Men det är omöjligt. Varför är det omöjligt? Man kan inte trycka på knappen. Ja, du får flytta knappen då. Jag visste inte om den satt bra eller dåligt. Nej! Den har smitit! Den har smitit vagnen! Den smet! Var är du? Jag är bakom dig. Sluta dig. Ja, jag fick slut på facklor. Har man sett en fackla här? Så fortsätter den. Alltså jag vill till dig. Akta på dig, flytta. Maka. Andrålet. Det funkar ju. Orkar den upp? Ja. Nej! Bajs också. Den orkar inte alls. Eller var det du som stoppar den? Nej, det är inte jag som stoppar den. Behöver vi fler? Behöver vi mer guld? Behöver mer guld. Ja, så man kan bygga fler sådana här. Den orkar inte! Jo, den orkar. Den orkar. Den orkar! Den orkade! Yay! Alltså precis. Den orkar. Vad står det på skylten? Grottan. Grottan! Yeah, jag åker igen. Fast ner den här gången. Och då får du maka på dig. Vart är du? Kommer jag... Vad är du? Jag är slut av tunnan här. Boom! Så! Express till grottan. Hej då! Och... Är det natt? Jag vet inte. Varför tar du stopp där? Men för att du inte har någon fackla nu. Jag missar facklan. Ja, det är natt. Tror jag. Har du klocka? Nej. Nej, det är natt. Då får du flytta på det, för nu kommer jag... Jag vände. Funkar rätt så bra ändå. Det funkar. Jaha, nu åker jag tillbaka. Hallå? Ja, vi måste ha med. Det är så precis att den inte klarar ibland. Kom upp. Jag kommer se dig. Men du måste hålla... Måste jag hålla framåt? Ja. Ja, då klarar jag sig bättre. Men den borde gå fortare, tycker jag. Hej. Nu. Här kommer jag. Mm. Jag hoppar man över den där. Så är det min säng igen. Men jag kan inte. Jag bara sova på natten. Men du har ju 7 egna sängar. Nej, jag har bara 2. Ja, men använd dem då. Nej, jag kan inte. Ja! Mm. Ja.